Ja, det hela börjar med att jag funderar på vad jag vill göra i slutet av min yrkeskarriär. Jag är 80 nu och min fru pensionerades om ett par år, och då tänkte jag att jag ska välja några grejer som jag verkligen vill göra. Besöka några teater som har betytt mycket, och så ska det hela vara färdigt med det år 2016. Och då är det några särskilda teater som har betytt mycket för mig. Stockholms stadsteater, Göteborgs stadsteater, Norrköpings stadsteater och Norrbottens teater. Så jag stämde möte med Karin Enberg här på teatern och sa till henne: hörde du, är ni intresserad av ett gästspel? Ja, sa hon. Vad säger ni om ett drömspel som jag har längtat efter att få göra, men som alltid har gått min näsa förbi på de teater jag har varit under de här 60 åren jag håller på? Hon hoppade upp av förtjusning, kan man nog påstå. Och så vad vill du göra för roll då? Och då sa jag, ja, det är ett problem med det, för jag vill göra alla de där stora maffiarollerna. Och sa jag, naturligtvis skoj, men med lite undertext. För att jag tänkte jag skulle vilja göra det på något annat sätt än vad Strindberg har skrivit. Och det var ungefär då som jag drog in min son i processen, frågade för Karin tände stenhårt på det här. Ja. Och så sa jag, vad ska vi försöka göra ett lite annorlunda drömspel där drömmaren var central. Mm. Som jag ser ett drömspel, eller drömspelet som vi kallar det för i vår bearbetning, så är det en gammal man i science fiction värld. Ja, men så har vi en person som heter Drömmaren, och det är den här gamle mannen. Och frågan är, det är en gammal man som inte har så väldigt långt kvar att leva, så att samtidigt som det är ett spel om hans drömmar, så är det också ett spel om hans liv, skulle jag vilja påstå. Så det är inte bara ett möte med den gamla mannens liv, utan det är ett möte också med världen som vi befinner oss i idag. Bara för att man är gammal är man inte nödvändigtvis omodern. Nej. Utan... men kanske ibland mer modern än det moderna, ja, så att säga. Precis. Men det som är fantastiskt i vår tid och det som vi har svårt att se, det som vi är blinda för kanske i vår tid. Alla tider har sina blinda fläckar. Och det kanske är delvis det den handlar om också, att försöka se vår tid, det som vi befinner oss i just nu. Hör du, Kalle, när det var för premiär? 28 februari. Nej, men det är långt kvar. Här på Norrbottens teater. Ja, herregud. Jo, men det är nära. Det är nära ändå. Ja. 28 februari på Norrbottens teater. Ja, drömspelet. Precis. Av oss och Strindberg. Fritt efter August Strindberg.